Ja, Kjell, 1-4 på Aker stadion, det var kanske inte något hyggligt resultat. 4-1. Det är van att Molde vinner här. Jo, nej, det var det väl inte, men det är klart att vi hade avspark och liksom pratar om att inte ge bort så mycket energi, och så står det 1-0 efter 15 sekunder. Det vart ju lite, det förstörde ju lite av dagen. Sen äter vi oss ändå in i det, och 54-46 i boll har vi i första. Så vi har lite mer boll och börjar ändå komma in i det. Även om Molde skapar klarare chanser så fanns ju hoppet. Jag tyckte vi fick stopp på dem brukbart i alla fall. Sen i andra omgång så har vi ju ett jätteläge att göra 1-1 precis innan. Och sen så, men sen ger vi ju bort. Alltså det var ju de chanserna som Molde skapade själva, de räddade even på. Men de vi skapade åt dem, de gjorde de mål på. Så det var ju julafton, vi gav ju bort. Herregud, vilka mål, möjligheter. Men så är det. Molde, det är väl mer än efter en sån här kamp så kliar man sig lite i huvudet. Och så funderar man på hur fan kan vi ligga före Molde på tabellen. Så vi har ju gjort en bra säsong medan Molde inte har varit så bra så här långt. Men idag var de duktiga. Ja, hur ser du på medaljkampen i Tippeligan nu? Ingen koll faktiskt. Den är väl avgjord. Jag tror Strömskotset ser ju stabil, väldigt bra ut. Och Stabäck vann väl också, vad jag förstår. Så jag vet faktiskt inte. Men vi har väl inte varit, liksom, vi har inte tittat så mycket på det. Utan vi har försökt att gå ut och göra, liksom, fokusera på det vi kan göra. Och vi ska ha en bra avslutning nu. Vi ska hem och möta Mjöndalen. Jag vet inte om de är kvar i Tippeligan eller om de har åkt ut. Men vi ska i alla fall vinna den, så får vi se sen. Och när du tänker på Molde-laget ett någon sekunder i förhåll till UK:s kamp mot Celtic, hur ser du på Moldes möjligheter där? Ja, de är stora. Jag har sagt hela tiden att jag är förvånad över att norrmän tycker att det är så fantastiskt med skotsk fotboll, för Celtic är ju inget stort lag egentligen. Jag såg ju matcherna mot Malmö och visst, de har mycket publik och säkert stora budgetter, men fotbollsmässigt så är det ju ingen stor liga. Utan de har säkert en bra chans där, det tror jag. När du ser på spillerstånd till Molde med tanke på framtiden, är det någon spillare på dagens Molde-lag du kunde tänkt att få det till Stavanger? Du, jag har inte råd med någon från Molde, det kan jag tala om, för vi kommer inte ha råd att ta någon härifrån, det kan jag vara ganska säker på. Men är det någon spillare som du syns framöver sig idag? Kanske skulle ta Daniel Behestad, han har ju sagt att han ska sluta nu hos mig. Kanske skulle han få spela ett år till, han kan få slå straffar också om han kommer. Men för övrigt på Moldes lag? Nej, men de är goda. Jag sa det på skämt till Mattias också. Jag fattar inte fan. På min tid gjorde han aldrig mål. Men nu har han börjat göra mål. Jag tycker att det är otroligt skojigt. Jag hämtade Mattias från Sverige hit och har sett hans utveckling här borta. Och den spelaren han fortsatte idag. Det var ju bara några år sedan han skulle iväg. Men han är ju fantastisk. Jag tycker det är en av Tippeligans absolut bästa fotbollsspelare. Så han hade också kunnat få plats, i alla fall i troppen. Och nästa år då blir det en helt annan match från Molde. Det regnar du med? Ja, herregud, nu när Ole Gunnar kom så räknar jag med att han har fått igenom krav om att öppna lommeböcker och köpa här. Så att jag räknar med att, för det har ju varit ett ganska klent Molde år i år. Så det är klart att jag förväntar mig att nu kommer det väl, vi har i alla fall lagt ner jakten på de spelarna Molde är intresserade av. För där kommer vi vara chanslösa. Tack så mycket.